God morgon, god morgon. Ja, jag säger välkommen till en ny vlogg. Om det inte är det så fortsätter vi som vanligt. Men ja, lite mörkt morgon, sa jag. Linda och Hampus är i bageriet. Ska jobba lite idag. Det är mycket som ska göras nu under under jul. Och jag ska... Vad ska jag göra? Jag är... Leder fram till klockan 6 ikväll, sen börjar jag mitt pass. Men innan dess så ska jag fly upp grejer ute. Släpvagnen ska bort, den ska få sin parkering där borta. Det är huddenbuller med saker överallt där borta. Och så kommer en traktor. Ja, det ska komma en traktor som kör igenom uppfarten som ska skotta åt oss. Det är bra det. Så att då ska det vara fri väg från den. Så ska alla bilar på ett ställe. Det är rätt bra så man kan köra runt. Så när kunder kommer också. Så att ska vi se om vi får ut några barn som kan hjälpa mig. Om de vill ut och skotta. Och slänga på lite skräp och släpa in den. Det kan behövas. Men nu är det lite frukost time. Ture på G. Han springer. Ja, Ture, du är på G. Ja. Ska vi se. Ska komma en traktor hit idag? Ture. Ska komma en traktor här idag? Och skotta inne. Nej, inte inne här, men ute på gården. Jag kommer. Hos oss. Ja, ja. Coolt, va? Ute på gården. Inne här. Ja. Det ska det göra. Ha? Vill ha bilar? Ja, vi får ta bort bilarna först. Ja, lasta på bilarna och pulkarna och spaderna. Ska de lyfta bilarna? Nej. Så här. Nej. Ska de skotta bort dem? Ja. Uh-huh. Okej. Okay. Ja, vi får se vad vi gör. Men måste ta bort pulkarna också. Ja, precis. Och spaderna. Ja, ställa mot huset. Ja. Så man inte sånt där. Kör på dem. Som ni såg här nu då vid frukosten så äter ju våra barn ur Twist Shakes tallrikar. Och det är också ett betalt samarbete med dem. Jag kan börja med att inleda med att Twist Shake har ju superbra priser. Ni vet ju det. 50% på hela sortimentet och 20% extra rabatt med våran rabattkod som är 20 polyfamiljen. De här tallrikarna i alla fall. Jag har letat fram ett gäng med nya tallrikar nu, ska jag tala om. Alltså Ture och de andra åt ju de här nu. Och det har ju de varje dag. Alltså de använder dem jämt för de är så himla bra. De är ju i, alltså du kan inte ha sönder de här. Och de är lagom stora och de är alltså, bra på många sätt och vis. Till de här tallrikarna finns ju också den här klickmätten. Nu använder inte något av våra barn den här längre. Men den, vi har använt den mycket. Den här är ju till för att sätta på bordet. Skruva fast tallriken. Och sen så kan inte ungen dra den därifrån. Ja, ni fattar. För vi har också haft barn där det flyger tallrikar och mat och grejer runt om. Och då kan man undvika det med den här. Det som den här finns i två olika storlekar. Det här är den lilla varianten. Och den här har varit väldigt bra för oss när vi har varit ute och rest. För då behöver den inte ta så himla stor plats. Den här är också väldigt bra tycker jag för att den passar väldigt bra på en sån här bricka. Ni vet när barnen har en stol med ett eget bord så här. Då passar den här väldigt bra där också. Så att den här kan jag rekommendera att kolla in. De här tallrikarna finns ju i lite olika varianter. Den här djupare, den här grundare. Och inuti så finns det också... Nu ska vi se. Den här som är delad, den här har varit väldigt bra för de barn som är lite mer selektiv i maten. Där man kan börja dela upp det så att det ligger potatisen för sig, korven för sig,
man vill ha grönsakerna för sig så där, så behöver det inte bli en stor röra av alltihopa. Så den kan jag verkligen rekommendera om man har barn där man känner det behovet finns. För annars är ju den här helt vanlig slättallrik något som jag använder mest nu då. Jag gör de här frukosttallrikar typ till fil och pengar och gröt och sånt där ni vet. Ett annat användningsområde för de här, för nu som jag sa så har jag letat fram ett gäng helt nya som vi hade här. Och de här ska jag ta med mig ut i bageriet faktiskt. Därför att när vi är där ute och jobbar så behöver vi ha lite olika bunkar och så här. Och de här är väldigt bra att de är inte så himla stor. Ni vet när vi gör en glasyr till exempel så ska man ha den i någonting. Så det här är väldigt bra. Linda som håller på att blanda sina färger till sina maränger och grejer. Ja, men då kan man ju ha lite olika såna här praktiska tallrikar. Så. Eller när vi har strössel eller vad det är som är. Och så har de lock. Så kan man stapla. Staplar man ihop dem så här. Blipp, så kan man ju ha dem och det behöver, alltså det blir praktiskt bra, det behöver inte ta så himla mycket plats med allting som vi behöver ha där ute. Så att de här, de snor jag med mig dit ut och så ska vi iväg och baka lite grann idag. Så därför behöver jag en del beställningar. Kolla in de här tallrikarna och klickmätten på Twist Jakes hemsida och så använder du rabattkoden 20 på familjen så har du 20% extra rabatt. Nu tänkte jag att Linda ska få visa en grej. Och det är vagnen. Ni vet vagnen som har åkt med oss land och rike runt. Den har gått, jag vet inte hur många mil. Vi har med oss den här i princip överallt. Och har fortfarande den, häll upp den. Den är med oss. Den tar liten plats men har stora utrymmen. Våra barn sitter fortfarande väldigt bra i den. Nils och Signe, nja kanske, de börjar bli lite stora. Men Birk och Ture tycker jag fortfarande sitter väldigt bra, och speciellt Ture då. Sen är det så att det kan hända att vi ibland använder den till två barn. Vi fäller ner sätet och sätter två. Jag ska inte rekommendera det, men det funkar. Den har i alla fall, som ni såg, väldigt lätt för att fällas upp. Man har en spärr på sidan och man bara fäller upp den. För att fälla ihop den trycker man in här, fäller ner här så att det liksom klickar till och så fäller det bara ihop. Stor sufflett med extra skärm för att vara bättre skydd, eller bara bättre skydd, ha bättre skydd för barnet. Enhandsfattning för att kunna fälla ryggstödet, man drar ut den, sen är det bara att fälla ner. Det är i princip fullt liggläge som man rekommenderar ungefär att man kan använda från 6 månader på ett ungefär, beroende på barn. Fempunktssele, så att barnet sitter säkert. Det finns en byggel som man kan ta av eller få beroende på hur man känner. Höj och sänk fart och fotstöd. Antingen har man det neråt och barnet har fötterna på sitt platt, eller på fotplatsen här. Eller så följer man upp den så. Här finns det också en jättebra korg. Rymmer väldigt mycket faktiskt. Och är uppsitt under hela sitt delen. Man kan stänga, eller låsa heter det kanske. Man stänger kanske inte en vagn. Låser vagnen så och fäller rätt upp den igen. Här finns det också en mobilhållare. Den väljer man själv. Man kan sätta den här för att ha den till sin egen mobiltelefon. Eller sätter man den här om man skulle vilja underhålla barnet en stund. Det är så att man behöver göra någonting och barnet kanske är lite trött eller grinigt så. Så kan man sätta telefonhållaren även på den då. Vi brukar ha den här. Finns även regnskydd till. Nu har jag inte framme myggnätet. Det är lite mygg nu faktiskt. Vi har typ 20 grader kallt så att det är myggfritt här uppe. Men regnskyddet hade jag framme så att det är smidigt att sätta på det också. Man sätter bara upp supletten och sätter på det så. Framtid. Är ni också sugen på att klicka hem den här vagnen till era barn så gå in på hemsidan och leta på den där. Då har rabattkoden sagt 20% extra rabatt och rabattkoden är 20 polyfamiljen.
Idag ska vi städa. Städtime. Och du gör läxan, Signe? Ja, hemmatteboken. Ja, det är bra. Ture springer runt med Moses och leker. Men nu tänker jag städa. Så, nu har jag kört Nils och Berik. En biltippa. Ja, Nils och Berik till mamma och morfa. En biltippa. Ja, och Ture sitter här i soffan och myser. Det är en sån här mysdag idag hemma. Det är lite lugnt här med de här. Det är bara dumt och dumt. Ja. Ja, det är lite. Man ska skura golvet ska jag göra. Dammsuget har gjort. Ska jag skura golvet, lite fint inför lördagen. Ja, lite lugnare när det två försvann hemifrån, vet du. Men Nils skulle spela Uno hos mamma och morfar. Och så ville Birka också följa med. Sova över skulle de göra, så jag hoppas det går bra. Han skulle åka hem till honom, men jag tror det ska gå bra. Med lite fika och mysa där. Men här ska vi ta bort all disk. Och sen tror jag lite tvätta bort det. Som ska fixas. Men ingen traktor har kommit och plågat. Kanske kommer sen ikväll. Det är på snö här. Det ser ni väl. Svårt att se. Idag skulle vi bara jobba typ till klockan 1 ute i bageriet var väl planen. Därför att vi hade några beställningar, varav sista beställningen skulle hämtas 12, eller? Ja, typ. Eller ja, vi har en beställning som vi inte hämtat än. Nej, det var imorgon. Julia, jag är så förvirrad. Vad är det för dag? Är det någon som har Erik berättat det för dig? Vet vad jag gjort i pannan? En finne. Ja, från det ena till det andra. Va? Vad är det här? Men gud vad jag ser ut. Vad fint. Det är det lördag då? Ja. Okej, det är lördag. Alltså, det är inte till ett. Vi tänkte att vi skulle stänga in den ett. Ja. Oj. Det där sa man inte. Vad gör du? Kasta. Jag fick en hook och stängde drycken. Ja, men det var ju inte bra. Vi skulle stänga klockan ett. Därför att vi tänkte att så, det blir bra så. Som alltid, så här, lite mer att göra. Man drar igång lite för många grejer, tror jag. Det är ett problem som vi har upptäckt att vi har. Det är att vi förstår inte hur lång tid det tar att avsluta en lag. Nej. För har man väl... Alltså, man tänker så här, okej, klockan är bara 12. Då hinner jag göra en omgång av de här kakorna, tänker man. Nej. Det hinner man inte. Nej, inte om man ska stänga klockan ett. Nej, därför att om man ska stänga klockan ett så behöver man avsluta det långt tidigare för att städa och plocka undan. Och så ska man packa och så ska man... Jag har ju sagt det. Alltså, för att stänga klockan 4 en vanlig vardag, då behöver vi börja klockan 3. Ja. Klockan 3 ska man liksom ja, men då ska avsluta du inte ha och någonting. Packa undan och så här. Ja. På 4:30 ska man börja liksom städa. Städa, ja. Ja, man behöver en timme för att avsluta allt man har börjat på. För ofta så är det som plåtar med det, kakor som ska packas och sådana saker. Ja, som man precis. Inte det... tänker på. Nej. 45 minuter att packa. Nej, precis. Nej, så att klockan 3 var vi klar. Och 2:58 då svängde in ett par kunder här som kom och ville säga hej och handla lite grann. De var på genomresa och de följer oss på Instagram, så att vi tänkte, eller det var så himla trevligt, de kom och snackade en stund. Så nu är klockan 2:15 typ, snart 2:50. Så att ja, nu har vi nästan avslutat dem. Ja, vi har lite vi har, det, ja, det också, men det står maränger i ugnen. Ja, de klarar sig i och för sig själv. De klarar sig alldeles själv. Mm. Och skulle man liksom glömma bort dem så klarar de sig själv till imorgon. För de ska helst... De ska alltså stå och torka. Jag har ställt klockan på ugnen. Så den stänger av sig själv. Och sen kan de ju ansöka efter värmen till imorgon. Ja. Men
någon. Jag, med, det kan man säga rakt ut, drog igång hallonsnittar. Ja, så vi har några. Och de står på kö efter marängerna. För att jag hann inte dem. Jag skulle hinna dem innan marängerna. Det hade varit mycket smartare drag om man kör maräng, eller de tar 10 minuter i ugnen. Men grejen var att du hann ju före med dina maränger och de kan inte stå och vänta på bänken. Nej, det har vi testat en stund. Ja. Det har vi testat en gång och låtit marängerna stå i liksom en kvart, 20 minuter. Det är inget bra. Nej, då blir de jättedåliga och jättefula. Det har varit ingenting att ha. Alltså, det får inte liksom ut. Ja, nej, så därför så bara stoppa in dem där nu. Vi får, det blir bakvänt nu, men annars så skulle marängklubben bli förstörda. Ja, det vill så vi. Nu står mina hallonsnittar på kö. Till ugnen. Men de klarar sig. De kan ju stå. Det är liksom en timme innan. Mm. Då är det innan man är klar. Sen så ska de in bara i 10 minuter. Sen är de klar också. Ja, ni förstår. Så är det. Mycket jobb och mer än vad man tror. Men nu är vi... Nu är vi lediga, säger vi. Förutom det lilla. Ja, det är en snabb sväng ut av fisk. Ja, det är inget långdraget. Så nu ska vi typ laga middag. Ja. Alltså har ni hört, det här känns så högtidligt. Vi ska laga middag idag. Alltså vi äter middag varje dag, det behöver inte vara ordentligt. Nej, inte det. Men det är mer såhär att laga middag betyder, alltså utfodring är en sak och att äta mat en annan på något vis. För det är mer utfodring men, här. Alltså är det utfodring, då kan man ju koka till med makaroner och lite köttbullar. Men idag ska vi laga mat. Då ska vi göra lite potatis och lövbiff. Okay. Ja, alltså när man äter potatis då vet man att man har lagat mat liksom på riktigt. För potatis är riktig mat. Ja. Eller? Ja, ja så att, som för ett potatis har. Ja, precis. Så att potatis och lövbiff och någon sås kanske till. Ja, kan till det. Ja, det är helt fantastiskt. Ska vi ta och göra. Och vad? Ja, sen det är lite jobb här inne. Det tar ju aldrig slut. Nej, det är lite städjobb tänker jag här inne. Eller? Ja. Röja undan, få till jag lite... Jag tänker mig att ikväll ska vi faktiskt sätta sig i soffan. Ja, jag funderar på om jag ska raka mig. Har du? Jag funderar på om du ska raka dig länge. Ja, jag tänkte att jag ska göra det idag, kanske. Mm. Så jag satsar på en rakning, en dusch. Många, ganska många. Funderar på om du duschar? Funderar på, nej. Funderar på om... Men han precis ser så trött ut, det ser så sliten ut. Nej, men vet ni vad? Jag är bara ovårdad. Jag är orakad, jag är långhårig, jag vill ha kepsfrilla. Ja, ni vet, man ser, alltså jag finner på det, som jag sa. Alltså man ser inte jättepigg och fräsch ut då. Nej, men så är det ju. Så fort man liksom, alltså speciellt en kille tänker jag. Jag kan ju oftast ha mitt hår uppsatt så här. Ja. Men killar som, ja men du har inte rakat dig, du har inte fixat håret. Nej. Sen är du van av att du har piercing. Ja, precis, allt och sånt. Du är liksom tom med liksom, ansiktet. Det ser sjuk ut nästan. Ja, alltså nästan. Det är som när man är van att se en tjej sminkad. Och så ser man en tjej, alltså samma tjej osminkad. Då tror man att hon är sjuk. Ja, därför... ja men likadant blir det ju när du har... inte fixat håret och orakat. Så det är ju samma grej liksom. Så vi får se lite senare i videon här om jag kanske kan styra upp att ni får se mig lite fräschare, lite snyggare. Lite bättre uppdaterad version än den här sletna versionen. Nu ska ni få se någonting. Ni som hängde med förra vloggen vet att jag pratade om min liksom fobi för det här med... vet, jag kommer ha en fobi. Heter det så? Det lät allvarligt. Ja, men du vet, den här röda granen här bakom mig. Granen med massa olika lampor på i hörnet där borta. Ja, jag men här titta på den, jag gillar inte. Nej, du är likadan. Ja. Vi är lika där. Nu frågade min mamma om jag ville ha några ljuslyktor. Jag bara, ja men de var faktiskt fina. Så jag tog de här, hon skulle göra så med dem. Jag tyckte de var fin. De passar liksom in här i köket tänkte jag. Nu har jag skickat med ett par liksom pricken över i på det hela man säger. Lampor. Batteri, det är bra. Men kolla. Röd. Ser ni? Grön. Blå. Lila, eller vad den är. Ja, ni fattar. Hon har alltså myglat in flera lampor hemma hos oss. Hon kan den där lampen. Men hon gör det så ibland, försöker mygla in färg här. Ja, men hon tycker att det kanske har alldeles för vitt hemma. Hon är ju inte alls vit så. Nej. Alltså, på det sättet. Så att, ja, mamma, du lyckades. Ja.
Jag har just fixat ordning med att fakturera och gjort lite sånt där som behövde beställa varor typ på måndag och så. Och nu har jag satt Linda på kontoret här borta för att göra lite papper som ska in till bokföringsbyrån. Och jag har gett upp för kontorsjobbet och ska laga mat istället. Linda, hon önskade snacks om hon skulle jobba på kontoret, så jag hittade åt en påse popcorn. Det är ändå lördag. Det är ändå lördag. Precis, så vi kör in en påse popcorn där till henne. Så vi håller henne lugn. Och du ser lite rörigt ut med papperna faktiskt. Du ser lite rörigt ut bland papperna. Ja, allt ser lite rörigt ut här borta, men det ser väldigt bra. Det var alltså så här där, att vår bokföring har varit väldigt, väldigt lättsam sista året. Två åren. Det typ var det två papper. Eller, alltså, där, ja, men vi har inte haft någonting. Ja, det har du fått. Därför att det var det. Typ en, nej, kanske fem insättningar, inga uttag. Nej, men det var så här, typ så har det sett ut, därför vi har fått betalt från YouTube, från Namnlappskungen, från, ja men det är så här, de samarbetspartner vi har. Och så har det varit så bara, det är jättesintet att bokföra. Och nu då, sen slutet på oktober. Då ser det lite annorlunda ut igen då, eftersom vi har startat upp bageriet. Då är det jättemycket olika poster in och ut och hit och dit. Och det var, nu var det ju helt plötsligt som det var på gamla goda tiden. När jag var i förskolan och så jävla skärm. För den som är uppmärksam så har Linda en sidor här. Ja. Men bokföringen blir så till mycket roligare. Till mitt försvar är att jag hittar den bakom... Gardinen i vardagsrummet. Den var från igår, den drack en halv cider igår kväll, andra halvan nu. Men jag tänkte... Nu var det en varm avslag. Ja, så jättegott. I alla fall, bokföringen blir roligare om man dricker ett glas cider. Eller, nej, det så kan man kanske inte säga. Hur som hon gör det där och det. Och det är mycket mer nu än vad det var innan. Så att vi kanske behöver återuppta våra rutiner med att faktiskt i månadsskiftet göra bokföringen så som vi gjorde för ett par år sedan. Jag tänkte skulle ta tag i att göra hasselbackspotatis. Det är typ inte ofta vi äter det. Så att det blir hasselbackspotatis, lövbiff, bearnaisesås kanske vi kan få till om vi har tur. Och ja, så har det sett en lördagsfeeling i detta hus. Ja, det var ju ingen dålig middag det där. Ja, det kändes verkligen att vi hade lagat den här maten på riktigt idag. Gott och bra. Och nu till nästa grej då. Vad är det här? Ska vi ta tag i det kanske? Jag ska ta och... Linda säger att det går inte att klippa där håren när det ser ut så här. Så att jag kanske får ta och tvätta... Alltså,
tvätta det, torka det. Sen får hon klippa det och så ska jag raka mig och så sen gör vi kväll. Ja, men sådär då. Då var det ju lite mer nyklippt och tillfräschat. Jag känner mig lite piggare och sådär. Jag tycker att jag ser lite piggare ut av att jag inte är så himla tuffsig bara sådär. Så att ja, det är bra då. Nu ska vi ta och chilla oss i soffan tror jag. Det är ju ändå lördag kväll och vips så är klockan 20:08. Det är dags att runda av den här dagen. Så ses vi imorgon igen. Vi har kommit in från bageriet. Vi har varit och jobbat igen idag. Vad ska du göra? Ha? Vi hade lite tårtbeställningar så att jag har gjort det. Det var både tårtor, cupcakes, lite marängklubbor och lite annat sådär. Lite kakor och ja, det var alltid beställningar helt enkelt. Så att vi har varit ute och gjort det nu på förmiddagen och lite på eftermiddagen. Nu har vi kommit in igen och vi har fått upp julgardinerna i köket. Det är andra advent idag och vi har fortfarande inte fått upp julgardinerna så jag tänkte att det kanske är läge nu. Jag ska stryka dem och få ett hjälp att sätta upp dem. Det är sådana hissgardiner vad det heter. Och ja, det brukar vara två för en håller i och en knyter banden om man säger. Vi brukar dra en vet du vart de är, Erik? De här träpinnarna som ska vara i gardinen. Kanske. När jag har upp en hissgardin så vill jag ha att den är rak. Många hänger så att det blir så här och jag tycker nej på det, men det är med olika. Jag vill ha den rak i alla fall, så vi brukar dra i en så här träpinne längst ner för att hålla den rak helt enkelt. Sen har vi löst, vi har inga gardinstänger här eftersom vi har kakor på väggen, så har vi inte velat borra i det, eller vela, vi bara inte orkar kanske. Men vi kommer på den där briljanta idén att man behöver inte ha en gardinstång om man har såna här gardiner. Vi ska få se alldeles strax, det ska bara strykas den sista biten, ska ni få se hur vi har löst det. Ni som har hängt med oss ett tag, ni vet säkert redan, men sista biten kvar, lugn. Ja, ni vet säkert hur vi har gjort. Vi gör så att vi har kardborreband. Vi har ju vita lister, så vi har kardborreband som sitter på varje list. De sitter där året runt. Och så har vi kardborreband på gardinen och så trycker vi bara dit den. Och så hänger den så fint där. Superbra. Om man inte vill börja borra eller sådär. Så funkar det jättebra faktiskt. Vi har haft det flera år och ja, det håller bra. Jag tänkte också att vi kanske skulle ta och pynta i uterummet. Vi har ju fortfarande två bord där ute. Vi har inte bestämt hur vi ska göra med det andra bordet. Ska vi sälja det eller behöver vi det? Så att nu står det två bord där, men jag tänkte att vi ska i alla fall, vi kanske ska bestämma oss helt enkelt för om vi ska ha två bord eller inte. Eller vi ska inte ha två bord där, men om vi ska ha kvar det andra bordet, annars kanske vi kan försöka sälja det. Men jag tänkte att jag ska pynta det nya bordet i alla fall. Jag har ju inte hunnit fixa det. Det ska ju, vet du det, sandpappras och oljas är ju tanken. Men jag tänker att jag lägger en duk på mitten och sådär så får det bli bra helt enkelt just nu. Det finns liksom inte tid för att börja sandpappra stora bord nu och jag tror att jag vill göra det ute på sommaren för att inte skita ner allt för mycket. Det blir ganska mycket dammen var på och sandpapprar inne. Mother and child.
Ja, då var ju julgardinerna i köket uppe också. Och julen kommer ju här nu oavsett hur mycket man hinner eller inte. Men ja, det är så där. Det blir ju bra. Vi ska väl lägga resten av eftermiddagen på att fortsätta och grejsa på här och så. Och ladda om för måndag, för det är det ju imorgon, så att det kommer ju vara med söndagsrutinerna med barnen som ska fixas ordning och kolla över vad vi har och se fram emot med denna nya fräscha vecka. Nu säger vi tack för den här gången. Kom ihåg att tumma upp videon, prenumerera på kanalen och häng vidare med oss, så ses vi när vi uppdaterar nästa gång. Ha det bra!